16, 7, 10, 6 och 63 efter. Och Fredrik Hårdgång då på Marcus Olsson. Han gör 25, 98. Och vad har för den lilla pirouetten? Den rullar på 9, 12, 14, 10, 10. Gör 44, 5. Och gör tid 45-20. Vi andra varvet och så är det alltså 1-40-60. Gör tid 41-30. Jonna Olsson och Båtmanen 32-18-5 varvet. Kjellström 22 var. Titta på hans fotomet. Och här har vi Lisse Larsson gör 42-71. 86. 15 plats i klassen där med den tiden. Lite för det på gröten. Och då har vi Joakim på väg också då. Jajamän, han blev nästan lite korsat. Ja, men det var inget. 17 och 27, 66. Tiden 40-82 och då har vi då Just nu 6, 5, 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 5